till en dessert som inte bara är grymt god, den är också nyttig. För visste ni att glass faktiskt kan vara det? Och till den här glassen behöver man faktiskt inte ens någon glassmaskin. Vilket också är väldigt behändigt. Utan jag kommer att frysa bananpengar så att de är frysta. Och det är ett ganska bra tips också på att ta reda på om du har lite bananer hemma som du inte vill slänga. Och kanske ska åka bort eller så. Eller att de håller på att bli övermogna. Frys dem! Jag har alltid frysta bananer i kylen. Frysa menar jag såklart. När jag bodde i New York för ungefär 100 år sedan, då fanns det en glass som heter Chunky Monkey Ice Cream som jag älskade. Och det var en kombination av banan, nötter och choklad. Grymt god. Så det här är liksom min tolkning av den glassen. Fast jag har faktiskt gjort en nyttig variant. Och det skadar ju inte med nyttig glass, eller hur? För det kan man äta varje dag. Så de här bananerna, de ska jag alltså frysa, så de är djupfrysta innan jag mixar ihop dem till min glass. Och hur jag gör denna magiskt goda chokladglass, som dessutom är bra för gumpen, det får ni veta efter reklamen. Så, att göra glass på frysta bananer, det är en briljant idé. Bara man har en hushållsmixer så går det alldeles utmärkt. Det är dessutom väldigt snabbt. Och du kan göra en bananglass med yoghurt. Du kan göra en bananglass med frysta bär. Det är också väldigt trevligt att ha i smoothies. Och det här är världens enklaste recept. Allt jag behöver är mina frysta bananer. Bananerna, de åker ner i matberedaren. Likaså dadlar. Och dadlarna tillför både sötma och en lite seg, härlig kolakonsistens till den här glassen. Men för att de ska gå runt ordentligt så hackar jag dem först lite grovt. Skärbräda. Och när jag jobbade i New York, då var det bästa som fanns var när man kom hem lite sent, var att smaska i sig lite glass. Men nu för tiden så kanske man inte känner att det är det man vill göra på kvällskvisten. Mest för att den innehåller ganska mycket energi. Men det gör inte den här glassen. Ja, energi innehåller den ju för sig. Men det är ju en nyttig variant på glass. Med bara naturliga ingredienser. Och framförallt inga tillsatser. För tillsatser är någonting som jag tycker att vi inte behöver äta så himla mycket av. Och så ska hasselnötterna i. Och jag använder rostade hasselnötter och det kan man köpa färdigt i butik. Rostade hasselnötter, de smakar ju dessutom så mycket mer tycker jag, när de har blivit rostade. Kakao, en riktigt bra kakao som är 100% i. Nu ska jag bara köra det här och glassen är typ klar. Och man kan vid något tillfälle behöva ta slickepotten och peta runt lite. Peta ner om det kommer lite nötter ovanpå. Och det är liksom bananen i sig som är så krämig och härlig som bildar glassen när den är fryst. Det här är en bra glass för alla som är som mig. Chocoholics. Glassen är klar. Och det får gärna vara lite bitar i glassen. Det är därför jag kallar den för Chunky Monkey. Chunky bitar i en glass med banan och choklad. Det här är en perfekt liten treat på kvällskvisten. Och ni gör den busenkelt. Som ni kan se själva.